Loretta, vad säger du efter 2-0 mot Kungsbacka? Det känns jätteskönt att vinna. 2-0 senast, 2-0 nu. Känner du att spelet börjar sitta? Ja, absolut. Och vad säger du om det offensiva spelet? Jag tycker att vi hittar några bra kombinationer och kan göra 2 mål. Och det fick nät också? Ja, kom förbi en spelare där och sen drog skott långt ifrån. Härligt.